redan har skott med din kombi där då. Ja. Så medan skytt nummer ett skjuter så laddar skytt nummer två. Men stoppa inte in slutstycket då förrän det är din tur. Och när skytt nummer två skjuter så laddar skytt nummer tre. Så vi får lite rullians på det nu. Och så vidare. Vi börjar med skytt nummer ett. Är det då? Ja. Då kör vi. Ja, det är du. Skjuter. Du får snabba mot här. Ja, det är du. Skjuta med tre, sa jag. Ja, det var lite synd på trofén, men han låg ner i alla fall. Varsågod, skjuta med fyra. Varför kokar den jävel? Jaha. Skjuter du på två igen eller? Ja. Varsågoda. Jävlar! Skjuta med två, varsågod! Trean, varsågod. Tvåan, varsågod. Gömna på i det här då. Jag har inte fått sen i sånt plats. Jag använder lite. Skjuta
igen, varsågod. Varsågod. Pipa blir bra varmen då. Ja. Thank you.
på, varsågod. Ja, det är att du har fått det sista. Ja. Ta igen, varsågod. Vad här är jävla rum här. Första som tar runden. Stannar ju inte ens. Hör du det? Kaliber. Jag har ju stor yta för bra. Ja, men ta i där så länge om vi ska skjuta med. Nej, vi vill ju vara färdiga där då. Ja.